underbar. Det var bara härligt. Det är väldigt roligt att man slipper åka till London eller Berlin för en sån upplevelse. Man känner sig liksom upplyft. Jag tycker det finns olika känslor när man går på så här. Ibland så känner man sig berörd för att det är så vackert. Men ibland känner man så här i magen någon pirrande känsla av att det är så fantastiskt. Liksom. Man blir så inspirerad typ så här livet, att det är fantastiskt på något sätt. Mycket energi, mycket glädje och något nytt känns det som. Det var... Jag är mycket nöjd. En sinnenas berörelse. Att få något med sig av känslor. Vi går här regelbundet och det är härligt och det är bra. Man känner sig glad efteråt. Nöjd och glad. Ja, man får lite energi av det hela. Lite härlig vardagslyx.